Aj. Hej, jag heter Stefan Bernhardt och kommer från Leksand i Dalarna. Jag är ärad och glad att få vara här på runt och spela några sånger. Jag släppte en EP, jag släppte 4 album genom åren, men jag släppte en EP i februari som jag tänkte spela alla sånger ifrån. Och vi har några ex med oss också, jag tror inte den har hittat så långt som ner till Stockholm för att ha den. Men om någon vill ha den så finns det för en 50-lapp någonstans här i lokalen. Jag börjar med en låt som heter Pappershimmel. Nu är vi vilse nu och inte klädda för regn. Och vårt sista bröd är slut. Om du har hört att i skogen här försvann 300 män, att ingen av dem hittades. Men du ska aldrig vara rädd för någon längre. För det finns inga spöken i vindens hus. Stå, och jag lovar vi är nära.